Ça y est. Fem, feuille, très, feu, et, chaud. Let's go. Vi står här framme. Inget alternativ spår. Har vi en vänster här framme. Står igen runt balen. Har vi trångt här framme. Höger. Och sen är det bara att hålla i. Har vi en höger fyra som nyper, går in till vänster två. Jag tar ut där. Så har vi höger här framme. Boll skiner.